Där står dynamit Hardy. Jag tror det måste vara dynamit Hardy. Lås den och ta upp dörren. Det ska få. Hallå, hej! Känner du dynamit Hardy? Dynamit Hardy? Nej. Är det dig du känner inte? Ska du köra han ikväll? Nej. Nej. Så bara visa upp han. Han kommer om en timme sen nu. Kan du köra han hem? Kan du köra han hem tror du dynamit Hardy? Nej, jag tror inte det. Nej, det går inte det. Nej. Men väntar du på någon eller? Ja, jag har full bil. Ja, full bil. Ja. Eller kommer polisen och hämtar dig eller nej? Ja, det vet man. Nej, okej. Okay, tack ska du ha. Det var fint. Polisen kommer att hämta honom på stor. Det är fin bil jag har. Det är fin bil. Jag tänkte det var dynamit har jag, vet du. Jag trodde det var dynamit har det. Ja, fin kärle. Fin kärle, vet du. Va? Det är fin kärle, vet du. Ja, fin kärle. Ja, det är ingen. Vad händer fan med stålen? Gå och se på den, gå och se på den du. Vad är det för någonting? Okej, den tar vi.